2. Fortsättningen av renoveringen på stainless nummer 113. Nu tänkte jag att jag skulle gå igenom hur jag slipar skäret. Och sen så ska vi testköra den för att se vad den levererar. Skäret är lite slitet idag som du ser. Om inte spånbrytaren ligger den helt tätt emot skäret så kommer det göra att hyvelspån fastnar i den lilla glipan som blir däremellan. Så det betyder att jag kommer behöva slipa till den här kanten på spånbrytaren så den är helt plan. Och även plana till skäret. Jag kommer att slipa upp hyvelstålet i min Tormek-maskin med tillhörande slipjigg. En riktigt bra uppfinning. Efter att jag har kört den grova strukturen i Tormeken så kommer jag att slipa den för hand på ett finare papper tills den blir riktigt skarp. Jag kommer att slipa den här i en slipvinkel av 30 grader. Jag tror att det blir bra. Nu när skäret är slipat så tar jag och planar till den här kanten på spånbrytaren. Det ser väldigt bra ut. Jag ska köra det sista med den här också. Nu drar jag på 1200 papper. Det sista jag gör nu är att bryna stålet. Det gör jag på brynskivan med lite slippasta. Så här blev det. Skäret är slipat. Nu är det dags att plocka ihop det här. Spånbrytaren ska ligga strax innanför äggen på skäret. 1-2 mm någonstans där tycker jag är lagom. Jag vet inte om ni ser, men spånbrytaren ligger tätt emot stålet nu i alla fall. Jag börjar med att skruva ut den ganska långt. Så backar jag tillbaka den till innanför, så skruvar jag ut skäret igen. Då sitter det som bäst. Kom på att i första klippet så glömde jag helt bort att nämna vad den här hyveltypen är till för. Med det främre bredet så ändrar man vinkeln på sulan för att kunna hyvla konkava eller konvexa ytor. Jag har sågat till en liten bit här som jag tänkte vi skulle testa på. Testa att hyvla till den här innerkanten och den ytterkanten. Det blir ju så att när man får till samma radie som du har ställt sulan på kommer den att sluta ta. Så här tar den inte längre. Lite här på kanten tar den fortfarande. Testar vi att hyvla på andra sidan. Jag tycker vi fick till en riktigt slät och fin yta här. Spånen, tunna och fina, jämna. Jag tycker den levererade mycket bra.